الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. Vi har talat om insikt, om att basirat. Och uppmaningen är att vi ska med basirat försöka se olika saker och ting. Jag tog upp några exempel, hur vi ser på Imam Husseins revolution, hur vi ser på världen. Och idag tänker jag ta upp två grejer, inshallah, om jag hinner med. Det första är harmoni. Harmoni, det betyder ensajam. Vi människor vill känna harmoni, vi vill känna ensajam i vårt inre. Vi vill inte känna oss splittrade. Och Allah subhanahu wa ta'ala har gett oss det här harmonikänslan, att vi älskar harmoni. Och det finns en vits bakom det. Ni vet, om en människa har flera mål att springa mot, om människan har två mål eller tre mål att springa mot, hur kommer den här människan att känna? Förvirrad. Ska han springa hit eller dit? Tänk er att ni är i Sahara, i öknen. Ni ser den ena hägringen efter den andra hägringen. Och ni vet inte var ni ska springa mot. Ni springer lite dit, sen försvinner hägringen. Och så uppstår hägringen på en annan sida. Och ni springer. Kan en sån här människa känna harmoni? Det går inte. Du måste ha ett mål. Och ni vet, livet har bara ett mål egentligen. Och det är Allah subhanahu wa ta'ala. Meningen är att vi ska komma nära Gud. Det finns en koranvers som säger: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا ungefär så här är versen. Allah subhanahu wa ta'ala ger oss ett exempel. Två män, den ena har flera ägare, flera arbetsgivare. Den ena drar honom åt höger, den andra drar honom åt vänster och så vidare. Hur kommer han att må? وَرَجُلًا سَلَمًا لِرَجُلًا. Och en annan man som har gjort teslim och har bara en ägare, en arbetsgivare, en mästare. Hur kommer han att känna? Så om vi vill känna harmoni, då måste vi hitta ett mål med livet. Vi måste sträva mot det här målet och låta saker och ting som vi varje dag gör, vad heter det, flöda och rinna mot det där målet. Om vi inte gör det, då kommer vi ha flera mål. Khoda khorma, khoda khorma. Man blir förvirrad. Den ena stunden vill man ha, bli målet med livet att bli rik. Den andra stunden blir målet med livet att bli kändis. Den tredje stunden vill man bli, vad heter det, bra allt. Allah, vad börjar jag be. Man är splittrad. Så vill du känna harmoni, broder, syster, vill du känna harmoni, då måste du först hitta livet. Och när du har hittat livet, när du har hittat målet, då ska du sträva mot det här målet. Och för därlike فليتنافس المتنافسون. Gud beskriver paradiset med olika väldigt fina beskrivningar. Så säger khitamuhu misk. Och för därlike فليتنافس المتنافسون. Och mot det här målet får ni kämpa. Det är det här fina målet som ni kan kämpa mot. Men tyvärr, vad gör vi? Vi kämpar oftast mot olika mål. Även vi muslimer, ja. Även vi troende, vi kämpar mot olika mål. Det här första budskapet när det gäller harmoni, för att förstå harmoni, och inshallah vi får ha ett harmoniskt liv. Det andra poängen som jag vill ta upp. Ni vet, ibland man satsar någonting för att få någonting tillbaka. Då säger man: jag satsar det här för att få det där. Eller så säger man: vad är tävlingen om? Vad tävlar vi om egentligen? Ja, vi tävlar om VM-titel. Eller tävlar vi i allsvenskan, i fotboll och så vidare. Vad är vi? Varför springer vi? Alltså föreställ er att ni för första gången i ert liv
är på en fotbollsplan, ni tittar på spelarna, de springer höger och vänster, de har olika färger, alltså deras kläder har olika färger, och ni tänker, vad är det de gör? Varför springer de? Vad är det de tävlar om? Varför blir vissa arga, vissa glada samtidigt? För ni förstår inte fotbollsplanen, ni förstår inte vad är tävlingen om. Och nu någon säger så här, vakna till, du är med oss, du är på vår sida, vi måste göra mål där. Då får du tillbaka minnet och tänker, jaha, så det är en fotbollsmatch. Då frågar du, vad är tävlingen om? Vad satsar vi? Vi satsar 90 minuters spel, vi spelar med all vår kraft för att vinna någonting. Då frågar du dina lagkamrater, vad ska vi vinna? De säger, om vi vinner det här, då har du vunnit VM. Det är final. Då börjar du satsa. Så syskon, bröder, systrar, vad är det ni satsar? Ni satsar era liv. Ni har bara ett liv. Och ni vet inte när pipan kommer med stopp. Att det är slut för alla eller för dig. Du får lämna det här världen. Det är bara ditt liv du har. Du kan inte satsa något annat. Ditt liv är heligt. Och du satsar den. Och vad är det du tävlar om? Det är inte något ytterligare ett liv som är bara 60-70 år, 80 år, 100 år, 200 år. Du satsar om ett heligt, evigt liv, menar jag. Du satsar om en paradis. Om det där ska man tävla. Om det där eviga livet. Om det där paradiset. Om Guds acceptans. Om Guds acceptans ska man tävla. Det där man ska försöka komma så långt man kan. Och det glömmer man bort. Man glömmer bort att jag håller på att förlora varje dag 24 timmar av mitt liv. Och jag vet inte om jag kommer att leva ytterligare 24 timmar eller inte. Så det gäller att vara vaksamma. Ha jäkla. Bidar bashin. Det gäller att vara vaksamma. Den som är vaksam tänker ständigt, vad är det jag gör? Vad är det jag förlorar? Vad måste jag få tillbaka? Vi har en hadith från profeten som säger att vi kommer på domedagen och för varje timme får vi en box. I den här boxen, antingen det finns något gott i det. Vad har du placerat under den här timmen? Eller så har man bara suttit och inte gjort någonting. Så den är tom. Eller så finns det något ont i det. Någonting som är stinkande. Och profeten beskriver sedan dessa boxar. Och det räcker med talet. Vi avslutar inshallah imorgon sista talet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wow.